Otto Lindfors föddes sommaren 1781 i Karlstorp nordväst om Vetlanda i Småland, där hans far var kommunister. 1798 blev han student vid Lunds universitet, där han fyra år senare blev magister. Mellan åren 1802 och 3 höll Otto Lindfors fem disputationer på latin om gymnastiken, leken och idrotten vilket gjorde honom till pionjär och föregångare till Per Henrik Ling som brukar kallas för den svenska gymnastikens fader. Otto Lindfors blev docent i teoretisk filosofi 1805, professor i historia 1816 han prästvigdes tre år senare och erhöll i Bjärshög och Oxe. Som präst uppskattades han av församlingsborna för sin hand med socknens ekonomiska angelägenheter men de fann att han svor och skämtade mer än vad som anstod en kyrkoherde. 1826 blev han professor i latin och romersk vältalighet. Under två omgångar var han sedan rektor för Lunds universitet. Innan dess köpte Otto Lindfors det så kallade Lindforska huset på Adelgatan i Lund som numera är ett av de kulturhistoriska hus som tillhör friluftsmuseet Kulturen. Medan Otto Lindfors var rektor för Lunds universitet larmades han på morgonen den 8 september 1829 om att det låg en död människa ute på Adelgatan framför hans hus. Det var en student som mördats i huset bredvid under natten. Det huset har sedan dess kommit att kallas för peccatorum, som betyder syndernas hus. Otto Lindfors beskrevs som axelbred och högvuxen, sträv till sin natur. Bottenärlig menade prosten Peter Wisselgren, rå och tölpaktig skrev Esaias Tegnér som i Lindfors hade en allvarlig konkurrent om biskopsstolen i Växjö. Otto Lindfors uppmanade ungdomen till kroppsövningar och ett rörligt liv men ansågs ha förkortat sitt eget genom att fastnagla sig vid skrivebordet. och Han dog 1841 efter en lång och tärande bröstsjukdom, medan han fortfarande bodde i huset på Adelgatan.